Det var min morsa hade köpt en bräda till mig och min syra. Jag ska göra ett dokumentär om mitt liv eller något sånt där. Då ska jag filma saker jag gör. Idag ska vi alla landa ett trick som vi aldrig har landat förut. Fast jag försökte, vet du när jag var så här nära igår på att göra popshav 50-50. Men det var, alltså jag landade på railen men mina framhjul lyfte upp på bakhjulen så att jag ramlade på slutet. Ballerina! Oj, den filmade mig en gång. Okej. Kan du komma lite närmare? Att det är så härlig känsla då man landar ett nice trick och liksom... Om man gör en kickflip och känner verkligen hur den bara sugs upp till bakfoten. Typ. Har du något speciellt minne som du kommer ihåg från? Alltså det var väl då jag landade trayflip för första gången. Och då... Då, vad heter det? Ja, jag vet inte. Man gör en 360 popshav och en kickflip. Då måste du förklara lite, vad innebär en sån där 360 popshav? Ja, men jag brädan snurrar 360 grader. Alltså bara vertikalt. Och sen en kickflip, det vet alla vad det är. Så det, man kombinerar det så att man snurrar coolt. Det lät ju fräsigt. Verkligen. Vars brukar du åka då? Ja, här ute på altanen brukar jag åka skita på mitt rum med kompisar i Robertsfors på skolan. Fast man inte får det, men det gör ändå. Och så är en ramp som vi har här borta. Det finns så många olika ställen, så hela stan, det är nog för att det finns så många olika ställen som det är mitt favoritställe. Just det. Jag har gjort illa mig väldigt många gånger. Och mina smalben är det värsta med skateboard. Alltså jag slår sönder mina smalben hela tiden. Och det är jätteont och det är... Det är inte så kul. Känslor jag får där väl glädje, frustration, ilska, ja, typ det. Jag vet inte, eller jag vet inte vad det är som driver mig till det. Det är bara att det är kul. Jag lägger upp det här på din grav på riktigt. Du kommer äta bajs om du går för brann och bara släpper den, det var fan äckligt. Det är verkligen ett sätt att umgås med kompisar. Även fast vi inte är så många som skiter, men alltså... Jag känner att jag har fått jättemycket kompisar genom att jag började göra det. Så jag känner fler i stan och känner... Ja, vill jag lära känna jättemånga fler. Okej, nu ska jag gå och sätta mig med Ban. Han ser ganska ensam ut. Han sitter där. Nu kommer jag. We have one bun in his natural habitat. We can take a sneak peek. Yeah. Ja, det enda som hindrar mig är väl egentligen typ hjärnan. För att den sätter stopp för att göra saker. Alltså hur ska man säga, man måste bara... Kommitta eller vad man ska säga. Till att göra det. 60% i hjärnan och 40% resten i kroppen. Mm.
skate.